Ofta är det bra att studenterna själva kan välja vilken ordning de ska bearbeta kursmaterialet i. Men ibland kan det behöva finnas en bestämd ordning. I den här modulen har jag en lärandeaktivitet i form av ett övningsquiz som studenterna ska göra innan de får lov att gå vidare till inlämningen. Och det första jag behöver göra i modulen är att se till så att den här självchecken ligger direkt före den inlämningen som den ska vara en spärr för. Sen klickar jag på prickarna i modulens menyrad och så väljer jag att jag vill redigera modulen. Och sen så väljer jag att jag vill lägga till krav. Och kravet jag vill ha är att studenterna måste ta sig igenom kraven i ordningsföljd. Och sen är det ju alltså min självcheck som jag vill ställa in på att den ska man göra om man ska få minst 9 poäng på den. Och så väljer jag att uppdatera modulen. Här kommer en varning därför att jag har varit inne och testat rätt mycket i denna kursen innan, men jag bara fortsätter. För mig som lärare ser det nu inte speciellt annorlunda ut. Det står bara att man ska få minst 9. Men om vi tittar i studentens vy, då ser du att filminlämningen nu har blivit utgråad. Vilket alltså betyder att den är inte aktiv och inte möjlig att öppna förrän man har gjort självchecken. Jag tar och lämnar studentens vy med knappen nere till höger. Det går att ha flera kontrollstationer inom en modul och det går att ställa in dem på olika sätt. Nu har jag även lagt till ett quiz där jag vill ha reda på studenternas förkunskaper. Och det vill jag ju att studenterna ska besvara allra först. Så då går jag återigen in på prickarna i menyraden och väljer att jag vill redigera modulen. Och så lägger jag till kravet att man även ska ha gjort quizet dina förkunskaper. Men i det här fallet så kan jag ju inte kräva att man ska få minst ett visst antal poäng, utan istället så väljer jag att för det här quizet så ska man ha lämnat in uppgiften, det vill säga ha besvarat quizet. Jag uppdaterar modulen och så kollar vi studentens vy. Och nu blev ju nästan allting utgått i modulen i och med att det här quizet ligger först. Men det som kommer att hända här det är att när studenten har svarat på quizet sina förkunskaper så kommer sidorna under att bli tillgängliga. Och när studenten sedan har svarat på självchecken, då kommer även inlämningen att bli tillgänglig. Det här går att bygga ut till att gälla allt i modulen. Vilka krav som går att ställa beror på vilken typ av material det gäller. Jag har även ett gäng sidor och jag skulle kunna gå in här och välja att jag vill redigera och lägga till krav för sidorna också. Men för sidor kan jag ju inte lägga till att man ska få ett visst antal poäng, utan istället kan jag lägga till kravet att man ska ha visat på objektet. Det finns även några andra möjliga krav med sidor. Och vill jag att man ska öppna alla sidor så får jag alltså helt enkelt lägga till alla sidorna. Så, där var alla de inlagda och jag uppdaterar modulen igen. Slutligen vill jag bara säga att var jättenoga om du gör det här med att alltid testa i studentens vy så att det verkligen fungerar precis så som du har tänkt dig och kontrollera och jämföra med modulsidan så att det stämmer. Om det inte stämmer så att du behöver justera någonting och testa igen så rekommenderar jag att du också klickar på knappen Återställ student som du också hittar nere till höger bredvid Lämna studentens vy. Knappen Återställ student kommer att radera allting du hittills har gjort som teststudent och göra så att du kan börja på och testa om igen från början.